Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att ni gillar Hide and Seeks här på Kebab AB. Och idag så är det faktiskt dags för en Hide and Seek på, eller i Gröna Lunds spökhus som heter House of Nightmares. Jag har själv aldrig varit i detta spökhuset. Har du varit i detta spökhuset i Gröna Lund eller på Gröna Lund? Lämna gärna en kommentar. Och denna mappen är byggd av Dante Minecraft. Jag har länkat hans mapp i beskrivningen. Gå gärna in och följ honom. Och gillar ni Hide and Seek så lilla mig, då är det bara tumme upp videon, subscriba, använd creator code kebab i itemshoppen, för det stöttar mig mycket. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Här. Vem är du? Jag är bakom dig. Jag är en skelettlåda. Hej. Ja, jag ser dig. Ja. Häng med mig. Här. Okej, så du ska klicka på den gröna knappen och sen så ska du ställa dig på den här timern. Och vad händer om att vi klickar på den gröna knappen? Då kommer alla kunna gå och gömma sig. Okej. Är alla beredda? Ja. Jag är redo. Ja. Jag är för redo. Klara, färdiga, gå. Klickar du på knappen? Nej, skoja. Jag skulle bara se när jag taggade. Men jag fattar inte. Är detta spökhus? Du har ju glömt sig. Gröna Lund spökhus. Gröna Lund spökhus, okej. Är ni redo? Ja. Ja. Ja, vi. Nu kan ni gömma er, va? Ja. Så ni har 5 minuter på er att gömma er. YouTube, ser ni detta? Ni ska gissa vem ni tror vinner. De här har ni att välja på. Coolboy, Lukas, Erik, Adam, Dante, Straw, Love Punch, Jolle Laser, Dranjoel, Nelle, Ankan, Robban, Zlatan, Volvo, Sigge, Angel. Vem tror ni? Lämna en kommentar. Jag tror att, om jag bara ska gissa, jag tror att Robban vinner. Jag tror fan Robban vinner. Robban, nu tror jag du vinner, så jag hoppas du gömmer dig bra. Och själv. 9, 8, 7, 3, 2, 1, 0. Ja, nu kör vi. Hide and Seek, Gröna Lunds slott. Eller, vad heter det? Spökhus. Jag är med en lisebergare. Ja, jag är med en lisebergare. Jag har gått vinden, jag har gått jorden, jag har gått alla grejer på Liseberg. Jag har aldrig varit där. Jag tycker det är lite, de som är på Gröna Lunds spökhus är lite mesiga. Men det håller jag med om. Ja, är jag inne i spökhuset när jag är utanför det? Det beror helt och hållet på hur du tänker. Det har vi först i alla fall. Jag hoppas inte det här jag röstade på. Anonymous. No, fan är Anonymous. Du, alltså jag såg namn. Jag kommer muta en och en för dem som jag hittar, by the way. Ranuel, GG. Ja, vi går vidare. Där har vi en till. Love Punch. Well played. Varför? Jag kunde inte hitta något bättre gömställe. Va? Fanns det inget bra där inne? Nej, jag hittade inget. Så du tog bredvid en sten helt öppet? Ja, jag tänkte inte på att du skulle leta först ute. Oh. Ah. Nej, synd. Jag mutar dig nu, Love Punch. Well played. Uff. Ni som har tagit Love Punch och Dranjoel, ni hade fel. Men vad det jag gissade på? Jag har redan glömt, men jag trodde. Kolla här ute först. Lock. Lock. Och ser ni någon som jag missar allihopa, då får ni säga till. Ofta ingen gömde sig här inne. Jag hittade ett hemligt rum. Robot. Ja, ah, just det. Robot tror jag. Robban. Mm. Oh, jag kanske ska ha min ficklampa på. Jag kunde inte öppna en enda dörr. Jag vet inte om det skulle vara så, men... Nej, de flesta dörrarna ska vara låsta. Ja, ah, klia på min fot. Jag kommer aldrig klara det. Welcome to House of Nightmare. Vad då heter eller Gröna Lunds spökhus där? Japp. Yep. Är det så här... Ja. Är det så här inuti där inne? Får du inte missa det? Jag är världens sämsta ställe. Jaha. Mhm. Jag är på en ovanvåning.
Alltså det blir inte bättre med ficklampan, det blir sämre. Eller? Är det bara för min grafik som är så? Vadå? Som det är ljust? Nej men alltså ficklampan gör så att man ser ännu sämre. Ja det är nog bara för din grafik. Va? Ska man ändra grafiken? Åh jädrar, åh vänta. Varför är det så ljust för dig? Ja, brightness kan det vara. Dags för Kebby att gå till synupdate. Oj, testa att ta typ shadows och alltså de där nere. Effekt kan det vara alltså, som du måste höja. Du har ju jättedålig grafik. Oj, vad det laggar nu. Ser detta laggigt ut? Nu ser det bättre ut. Ser det laggigt ut, streamen? Och jag är uppe i jättemycket pin. 50 pin. Jag är uppe i... Det laggar jättemycket. Ja. För mig laggar det skitmycket. Ja, men det ser väl inte så laggigt. Okej, okay, nu är det väl bra tror jag. Så, nu är jag här, under trappan. Här är matsalen. Ja, den var rolig. Om ni känner igen något från Gröna Lunds spökhus så får ni skriva. Eller? Det kommer de inte göra. Jo, de kanske känner igen sig här inne, här vid robotarna. Och om ni hittar någon, ni får inte avslöja, men alla som ser detta på YouTube får skriva om jag missar någon. Jo, här har vi vass. Alltså jag känner ju att det sitter någon där. Nej. Mappigan. Wow. Jag hittar inget ställe. Ja, du skämtar. Dante, det blir tofflan nu. Ja, fy fan. Alla ställen jag tänkte gå till. Ja, bara komma Dante, nu blir det toffla. Alla, en till, Anonymous. Åkte Dante direkt. Adam, bror, Dante. Hur fan är det möjligt? Det är det jag menar. Gå aldrig efter mappbyggaren, för de suger. Nej, förlåt, ni suger inte. Oh, han är hemlig gång. Åh, jag höll på att skita ner mig. Du där, sket du ner dig? Du som är... Ja, du ser lite bajsnär ut. Ja, du har inte skitit på dig redan. Det är straw, well played. Han sket ner sig. Ja. Höll på att skita ner dig. What the hell. Det här är lava, vill man gå på det? Det känns inte så här jättebra att gå på det. Kan man? Nej, det är ju flera tusen grader varmt. Vill du ha ont så det bara gör det. Det är lugnt, jag är smidig. Nej, ingen gömmer sig i lavan. Kom igen, det här var ju det bästa stället. Varför gömde ingen sig här? Alltså jag har inte navigerat någonting. Jag vet inte var jag springer någonstans. Här är nallebjörn och massa... äckliga grejer. Fan vad coola väggar, så här lite sten. Nej, det där ska föreställa en steg. Ja, du borde, jag kommer inte in. Du borde testa att spela Phasmophobia. Nej. Kolla min senaste Fortnite YouTube-video. Den är läskig. Nej. Jo. Vad är det som låter? Alltså är det någon som springer förbi någon sån skräck? Jubbe. Ja, det är du som gör det. Alltså det är fan vad bra ställe jag varit där. Stod som en staty typ. Hon som skrattar då, hon skrattar ingen längre. Hon skrattar hela tiden nu. Kan man hitta nycklar till dörrarna? Nej, de ska vara låsta. Det är en liten extra detalj att det står så här. Och nu börjar hon skratta igen. Ja, jag hör också henne skratta. Så alltså är vi... Kommer du få mardrömmarna? Nej. Lilla Isabel får om Kebe. Alltså jag hittade det bästa jämställd. Där har vi en. Amazing Rose. Åh, där var en till. Fake Zlatan. Kebby, jag bannar dig nu. Ja. Ja, då kan jag dra upp räkan nu. Ni får det så bra. Ja, det var. Du får nu köra lite mer fotboll istället för hide and seek. Du håll käften då. Nu tar vi det lugnt. Ja, ha det bra. Ja, det. Oh my god. Mute. Vem var det mer jag hittade? Nej, men. Bra.
Vad var det mer jag hittade? Vem var det jag hittade här precis? Ah, skitsamma. Ja, innan dess. Amazing Rose. Ja. Det stället trodde ni inte jag skulle hitta, va? Det var ju det lättaste att hitta. Okej, här har vi en tjej. Fan, vad snygg den statyn var. Det ser ut på mig någon frihetsgudinnan. I New York. Här bak sitter ingen. Här då. Det här ser lite lurigt ut. Men... Nej. Han mutar dig. Han mutar alla som har dött. Jag har lika livet. Vad fan är detta? Det är någon raket de ska skjuta upp. Ah. Ja, en raket. Man kan gå här. I see. Jag var här nere, det har jag. Ja, men det är jag som springer förbi någon sån. Ja, det låter som en trap. Du springer på triggers, det är det. Här har jag inte varit väl? Jo, här hittar jag Dante. Jag har ju varit överallt. Nej, det har jag inte. Här har jag inte varit. Jo, här har jag också varit. Hur många är det kvar? Är det 8 pers kvar? Om man inte räknar med dig. Här har jag också varit. Det här känns som en lurig gång. Oh, nej, det var det inte. Ska man kunna hoppa över detta stängslet? Ja. Om man är en skilled player, ja. L. Okej, men du ska hoppa över staketet. Inte in i det. Så ja. Bra. Där har vi en. Sigge. Well played, Siggeboy. Siggeboy ute. Vi kör vidare här. Där har vi någon. Nej! Robban! Fan, jag trodde att du skulle vinna. Nej, GG. GG Robban. Här har vi en till. Nelle. Jolle Laser. Well played. Nelle. Ja, hur många har vi kvar nu då? 4. Vilka är levande? Jag och Liam. Liam och... Jag. Jag är Twitch Erik är levande. Okej, okay. Cool boy. Är det någon av er som känner så här, fan jag kommer vinna? Lite, ja. Jag tror också. Nej, jag vet inte, osäker. Jag lätt att vinna. Var det någon som... Vi hittade ett jättebra ställe. Var det någon som såg att jag inte... Var det någon som gissade på någon av dem som är kvar? Här kommer jag ut igen. Alltså måste jag ner här. Här inne har jag varit. Det är så konstigt om ingen gömmer sig här. Har ni sett någon jag har missat, by the way? Här har jag med varit. Nej, så är jag alltså så bra på leta. Här är det här med stängslet, precis. Här kommer man ut. Alltså är den enda vägen måste ju vara hitåt. Ah, ah, I see. I see. I could see that. Ni kanske lurar många, men ni lurar inte mig allihopa. Så, nice. Freeze. Alltså, what the hell? Aj. Erik, vad fan? Aj, fan också.
Och har spelat. Alltså det måste, det är tre kvar. Gör man det på samma ställe? Alltså är det någon som sitter bredvid någon av en annan? Då hittar jag en, så hittar jag två då, typ. Ja, och på spännande ser jag den andra ju. Alltså det känns som jag missat något här, eller? Ja, nu börjar jag skjuta. Nej. Nej! Jag hör dig. Ja, jo, jag hör dig. Jag vill inte avslöja mig. Oh, lite sneaky. Det känns som det är någon hemlig gång typ i någon tavla eller något. Okej, okay, det är clear där. Det finns ingen där. Det här rummet. Ja, jag måste ut igen alltså. Ni måste vara ute någonstans. Här har jag med varit 1000 gånger. Om det inte finns någon hemlig gång här någonstans eller något. Nej. Vad tror ni då? Är det utomhus de är? Här då? Nej. Här uppe var jag precis. Nej, jag har seriöst letat igenom överallt. What? Rick! Hur kom du upp dit? Vad, det var lite snyggt va? Ifall du kan komma upp på ställen när man inte ska komma upp till. Jo men här måste man ju vara... Ganska skickligt, det är tanken. Så är alla andra P12 också tänkt. Och så har de stått här i kläden, träden och hoppat. Fan. Nej. Jag är all den här efforten så är det inte en jäkel här uppe. Är det här kan jag hoppa utanför mappen då? Jag antar jag inte ska göra det. Det är kul där, men hittar ju fan ingen. Nej, jag måste in och kolla varje sån här rum och sånt. Nej men alltså, really? Really? Where are you at? Ah, nu vet du var ni är. I know. Kolla nu här. Det här tänker jag en riktig letare. Ah, kan man inte vara på taket? Du kanske kan, men du ska inte vara där. Okej, okay, så att... Du kan inte gå. Så du kan inte vara där. Nej. Man ska glida ner hela tiden. Ja. När man försöker... Är det någon av er som är på taket? Okej, okay, ni behöver inte säga det. Jag antar att någon var där då, om ingen svarar. Eller? Nej. Nej. Nej, okej. Okay. Behöver inte leta. Ja, vi fick in igen. Alltså jag fattar inte. 4 minuter kvar. Nej, 19 minuter kvar. Ja, men jag satte 45 ifall det skulle bli lite dröjning på något sätt. Oh, här är stor fördröjning. Vänta du? Alltså, undrar om det är så kommer vi innan egentligen. Alltså, har jag varit nära någon av er? Ja. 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 Ja, några gånger. Ah, ni kan sitta på väggarna och sånt. Det är Spidermans. Ni kan hoppa upp på alla väggar som går här ju. Är det där jag har missat er? Nu måste jag bara kolla upp. Nej, här är ingenting. Åh, va? Lämna en av er. Sitter ni bredvid varandra? Eller är det ni två som sitter bredvid varandra nu? Eller? Ja. Sitter ni bredvid varandra, ni som är kvar? Ja, vi sitter bredvid varandra. Jag hör ju någon där inne. Eller hör jag mig själv? Det är någon som gråter, men du måste dansa en bättre dans. Alltså där uppe. Ja, nu hör jag. Ett upp höger. Really? Ja, men alltså på riktigt, är jag rätt? Alltså jag vet exakt vad du menar, jag tänkte säga.
Är de i lavan? Är det något hål i lavan någonstans? Kanske. Jag ska fan kolla igenom. Oh my god, jag hittade. Alltså shit. Alla tre. Hur såg du inte det där innan? Nej, men var det någon som såg detta hålet på riktigt? Ja. Ja, när jag gick. Ah, nej, hittade jag först by the way. Volvo-gubben. Det är cool boy. Vann jag? Ja. Det är cool boy, jag är vår vinnare. Yes. Jag har hittat först förra gången. Ja, det är vilken revansch från först sist till först. Men alltså jag satt med dem. Ja, alltså satt du i lavan också. Ja, jag är tom. Alltså i det hålet. Ja. Han satt med oss. Okej, så ni satt tre där nere alltså. Ja. Ja, då behöver jag inte kolla. Liam, du kom också bra till där, ja. Nej, bra jobbat. Ni tre som var där nere. Alla ni tar delad vinsterplats. Men Coolboy tar absolut. Ja. Om det make sense. Ja, bra jobbat. GGVP. YouTube, vill du ha mer hide and seeks här på Kebab AB? Tumma upp videon. Då ses vi i nästa. Så ska jag skicka mina mappbyggare till att bygga något ännu fetare.